Kameran är igång. Jag ser fräsch ut som vanligt. Nu idag så ska vi göra någonting som jag inte har gjort på väldigt länge. Och det är faktiskt att vi ska tråla lax. Det blir din första tur, Erik. Ja, första turen med dig. Du har trålat lax. Ja. Jag har varit ute en gång och trålat lax. Så just nu så står vi dock i bilkö. För det är kö till rampen. Mm. Och det är många som ska ut. Så det är mycket stora, feta, fina båtar här kring. Men nu är det inte bara laxfiskare, utan det är faktiskt gäddfiskare som är och rampar sina fina gäddbåtar med. Ja, vi kryper oss framåt egentligen i kön. Så får vi rampa i snart. Så ska vi ut och se om vi kan fånga lite silver. Det är i alla fall skutan vi ska ut med. Gamla Pullan, Freddas båt. Ja, det är du som är experten här. Vi är ju inte kapitalet i allt det här. Det är gammal tant. Expert blir man aldrig. Man tror att man har lärt sig allt. Och sen kommer man på helt plötsligt att oj, vad mycket mer man måste lära sig. Ja, men hur länge hade du trollat? Ja, det är 30 år jag håller på här ute och gnakt. Det är ju längre än vad vi har levt, så. Två spöhållare räcker långt. Och sen kan man krångla till det som fan och köra 10 spön. Och... Mm, nu är det inte bara 2 spön. Nej, det är ju så. Ganska många spöhållare och sånt. Liksom. Mm. Lite större än skitfiskebåten. Lite större. Ja, du har inte fått någon lax överhuvudtaget, eller? Nej, inte lax faktiskt. Jag har varit ute på ett trollingpass efter lax förr. Då fick jag öringar. Var det inte den där stora sånt? Jo, precis. Det var ju så här sjörekord. Var det på Vänern eller? Nej, jag kommer inte ihåg vart jag var. Jag var liten och var iväg på fiskeläger en sommar. Och då var en av dagarna liksom att vi åkte en utflykt och körde trolling efter lax. Jag tror inte det var någon som fick någon lax. Vi fick en del gädda och jag fick en öring som var den sjöns största naturliga öring som någonsin tagits. Kommer tyvärr, alltså, det finns på bild någonstans. Jag kommer lägga upp den i alla fall hur den ser ut. När jag var liten pojksboring, då som sagt, precis som nu, så är jag bara med som turist egentligen. Jag själv har ju faktiskt varit med och kört en del trolling efter lax och så när jag var liten. Men det som farsan säger att jag har fortfarande väldigt mycket problem med typ sjösjuka och sånt. Så jag måste gå på postafen och det är en typ av sjösjukpiller. Men där är jag antagen nu och förhoppningsvis ska jag inte spy på sjön idag och bli grön som Hulken. Men det återstår att se. Snart ska vi ut i alla fall. Ja, men schysst. Tack så mycket. Ja, tack så mycket. Ja, tack. Det är långt, den ligger där. Ja, men sen säger jag norrut så kommer det där också. Kapten Gevin? Ja, nu är det jag som är kapten under skutan. Där kommer fram lite grejor. Vad är det för grejor? Utlösare. Till lilla riggarna. Lägger vi ett par på varje sida. Ja. Då fäller vi upp min lilla finurliga flagga här som inte, så syns vi lite grann. Du vill hänka på sen, sån här små fina. Det är ju därför du har den här, så att du lätt får in den och bara... Nå ut den där en 30-40 meter. Idag kör vi lite plast, lite tomik. Så åker du på en gammal hedlig stensom. Kromisarna är väldigt gulliga och bra.
släppte den 15 meter. 15 meter. Skickar vi på en liten sån här rolig 30 grams bly. Skickar vi ut det på 40 meter. Det är bra. Meters. Så. Då sätter vi fast den där så. Då tar vi lilla rätt driven. Ja. Sätter vi på den där. Enkelt som fan. Så. Släpper vi ut rätt driven. Och så matar vi ut skiten. Nu gör vi så med 6 spön på ytan. Mm. Där då. 6 på en till och så här. Ja, 6 på ytan, så kör vi 4 på riggarna. Börjar vi så. Släpper vi ner lilla djupriggen. Skickar ut den där på 3 meter. 3 meters. Nu skickar vi ner den där 10 fot. Så. Hoho, hoho. Har du någon plan? Jag siktar här mot ja, dem där. Ja, precis. Typ. Du ser den. Sen är det bara att hålla utkik efter nät. Ja. Felix Gulasch. Felix Gulasch, om fan det räcker nog för alla tre. Nu har vi puttrat omkring i några timmar, alltså ett par timmar tror jag. Två timmar. Mm. Ute på Burlian Blå. Så det har inte varit någon aktivitet än, utan vi har provat att byta ut några utav dragen. Och så håller vi på att koka soppa. Nu tar vi lite lunch. Av ekolodet att döma så är det väldigt mycket fisk i närheten. Så det känns ändå väldigt hett. Så vi väntar bara på att det smäller egentligen. Under tiden tar vi lite gulaschsoppa. Jag tar det. Nej. Den känns inte så stor, men fisk. Nu är det fisk, men den är jävligt stark. Oj, han är fin! Han hoppar ju där borta. Han var större än vad jag trodde. Vad sjukt. Den är fin! Den är fin! Det är lugnt och fint här. Jävlar! Riktigt bra. Jag vet inte hur hårt man går efter att stå här. Åh! Åh! Jävla lax! Woho! Ja! Kul! Vi första lax på hur länge sen. Är det matlax? Ja, det här blir sushi. Mitt i lunchen så hugger äntligen dagens första lax. Och det här är min första lax på... Jag skojar inte om jag säger att det är i alla fall en 10 år sedan jag var här ute kanske. Nej, något mer. Ja, skitsamma. Det är skitkul och det är jättevälkommen att du hjälper mig att fånga den.
silverfiske. Och det är jättefin här. Och sen så jävla god att äta. Det finns ju lax som är i viltbestånd också. Och de har oftast en liten fettfin här bakom. De har alltid en liten fettfin här bakom. Men den här är ju klippt. Vilket innebär att den här får man ta med. Skitkul. Tycker jag vet. Nöjd, det är nöjd. Ja. Klockan är 14.36. Vi har puttrat omkring. Vi kom ut på sjön klockan typ 20:10. Ja. Fish. Så vi har puttrat omkring nu några timmar. Anledningen till att vi kom ut så sent på sjön var ju för att det var så, som sagt, det var ju sån himla bilkö förut, eller båtkö. Så vi funderar faktiskt på om vi ska ta och röra oss hemåt väldigt snart egentligen för att slippa den här kön sen på vägen hem. Det blir liksom inte fiske från mörker till mörker direkt, men det är för att slippa just den här båtkön som blir sen vid rampen. Så vi ska köra nu ett sista lite tryck, kanske en kvart, 10 minuter till. Sen så drar vi upp grejerna och så drar vi in till land. Då får vi se, håller fingrarna eller håller tummarna för att det ska smälla på någon nu i sista rycket, men ja, vi får se. Ja. Nu står vi i båtkö i alla fall då. Ja, båtkö, trots att vi gick in mycket tidigare än vad vi skulle gjort egentligen. Vad är det, 5, 6 båtar före oss är det. Och det är som det är. Många vill ut på det här vattnet nu bara för att många som är fisksugna. Det är liksom öppet vatten. Jag förstår dem, men det är drygt nu. Det är som det är det. Men vi fick fisk. Det fick vi, en fin lax. Det var en jättefin lax tycker jag. Jag är nöjd. Ja, den där ska man inte klaga på. Nej, 3,9 kilo väg den. Och ja, var bra fight och tryck i också. Jag hoppas att man kan få in... Jag såg att den hoppade liksom. Hela fisken var ju uppe och vände ytan. Så jag fick se hela besten ligga över vattnet liksom. Det var ganska coolt. Det är fint att vara uppe i en guppande båt faktiskt. Så nu blir man lite extra sugen på att komma ut med våran båt också. Ja, så vi hoppas att ni har gillat det här klippet. Och det är första gången vi fiskar lax egentligen. Tillsammans. På kanalen. Så hoppas verkligen att det är någonting som ni tyckte var kul. Kommentera gärna om ni vill se mer laxfisk eller sådär i framtiden. Då ska vi se till då. Få lite fler. Ja, precis. Lite röding, lax och lite ädelfisk. Tills nästa gång, hörni. Ut och fiska!